Okej. Hela tiden. Sitter här uppifrån. Ner hit, ja. Sen sa till mig att fixa det. Och jag springer ju aldrig. Det är liksom en grej. Det här med intervaller var lite jobbigare än jag trodde. Känner du bra? Fredrik? Är det bra? Ja. Det är bra. Maja? Jag har inget bra. Jag kan inte påstå att jag trodde jag var i form, det var jag inte alls. Fan vad bra jobbat. Thank you.
Yeah.